Idag är det alltså 11 grader i Stockholm och nu tänker ni, jag fick post. Och nu tänker ni, varför sitter jag inte ute och redigerar min vlogg, filmar min vlogg. Och det undrar jag också i sig, men det blåste lite för mycket för att ni, jag tänker att ni skulle kunna höra mig. Så det är tråkigt, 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 tråkigt. I vilket fall som helst så har det idag varit en så kallad idrottsdag på min skola. Där elevrådet har hållit en aktivitet. Och vår aktivitet var en frågesport. Tävlingen hette ITG Master of Knowledge. Och den tävlingen bestod av sammanlagt 15 lag. Och först så mötte de varandra i grupp och sen så blandades grupperna. Och sen så var det bara 4 lag kvar. Och sen så var det 2 mot 2. Och sen så åkte 2 lag ut, och så var det 2 lag mot varandra, och så åkte 1 lag ut, och sen så var alla de deltagarna i det laget, de ställdes mot varandra och fick svara på fler frågor, så att sammanlagt så de som var med i slutet fick svara på 100 frågor. Det var lite roligt. Hur som helst så hör stelheten tillsammans med det här. Det var nämligen så att i morse så skulle alla, hade jag en massa listor, och så skulle alla skriva upp det på en lista, och sen så skulle jag läsa upp alla namnen. Och grejen är den att en del namn är svåra att uttala, och namn med massa zätan och hyfs och h, det blir lite jobbigt att läsa, speciellt när alla inte skriver rakt och liksom enkelt. Då blir det väldigt virrigt och jag ser inte vad det står, och jag verkligen kände hur folk bara okej. Det var lite pinsamt. Det var jättepinsamt. Jag ska aldrig mer läsa folks namn. Ja. Yep. Och nu har jag bott i min lägenhet i en vecka. Och det känns bra. Det känns väldigt bra. Men vi är inte färdiga med hela möbleringen och allting så än. Men jag tänker att ni kan få se det nästa vecka, tror jag. Jag tänker. Det här är i alla fall mitt sovrum som jag sitter i nu. Och det är väldigt mysigt. Vi har fina skinkan överallt. Men det är fint. Det är väldigt fint. Och en sak till om lägenheten är att jag har köpt chokladsugrör. Så man kan dricka mjölk och så smakar choklad. Så att kom hit och drick mjölk med mig. Och nu bor jag så nära alla så att alla bara kan... Okej, jag bor lite längre bort än de, än er i Ulricehamn. Men jag tänker liksom, Lois, Sara, Hanna, er bor jag mycket närmare nu. Så ni kan bara komma hit och dricka mjölk hos mig. För jag tycker att ni kan göra. I torsdag så också hämtar ut en biljett tillsammans med massa andra människor. Till Hungerspelen så ska jag se den 23 mars, om jag minns helt rätt. Och det pinsamma med det här är att jag inte läst boken än. Men Amanda i min klass, hon har lånat mig den här. Så jag håller på att läsa den. Jag fick den för en vecka sedan och jag har kommit till kanske sida typ 80-90 någonstans. Jag har inte kommit så långt. Men i alla fall så verkar den skitbra. Och anledningen till att jag inte läst den förrän nu är för att jag tyckte att den har verkat så himla obehaglig. Och bara så himla äcklig. Att man bara såhär ska döda varandra och så. Men den verkar bra. Den verkar väldigt bra. Så jag ångrar lite att jag inte läst den förut. Speciellt också, det är väldigt också konstigt. Väldigt också konstigt. Fin mening, Oskar. Att jag inte läst den. Med tanke på att det är det enda som typ hela min umgängeskrets. Det här är min umgängeskrets. Har pratat om de senaste åren. Men det är intressant det. Där var nog allt. Loisis på Loisis. Vi ses i morgon. Tills dess. Ta hand om er själva och kom ihåg att allt kan hända i rymden.